Oj, tack så mycket. Jag var liksom tvungen att springa upp med den introduktionen. Ja, vilket kul jobb du har. Fantastiskt kul. Ja, och vad roligt att du är här. Ja. Välkommen. Riktigt kul att vara här. Det är min första gång i Almedalen och första gång på Gotland. Pinsamt som det kan låta. Och när jag tänker ofta på det när jag springer mellan möten och känner mig stressad. Att, oj, vilket kul jobb jag har att få driva innovation och digital transformering i en av Sveriges största banker. Och det finns massor med människor som kommer att prata om digitalisering här i Almedalen idag och hela veckan. Och ibland när man läser rubrikerna och kollar på innehållsförteckningen så känns det som att digitalisering är en överraskning, en sorts någonting nytt egentligen. Och jag vill mena att det är det inte alls. Så här såg det ut i källaren på en bank i USA på 60-talet när de installerade sina första stora datorer. Och jag tänker mig i alla fall att så här ser det ut i ett hörn i källaren på Rissne, där SCB har sina datorer fortfarande. Våran råvara, pengar, har ju varit digital sedan 60-talet. Och sen har vi lagt till lite digitala tjänster varje decennium. Det kom elektronisk aktiehandel på 80-talet. Vi var först med internetbank för privatpersoner på 90-talet. Så kom det lite appar och grejer på 2000-talet. Så att det är inte något nytt. Det är ingen överraskning. Men det som var en överraskning, det kanske är den här utvecklingen. Och vi pratar om den här explosionsartade digitaliseringen. Det här är antal besök från privatpersoner i Sverige, i SCBs olika kundkanaler. Och att det är helt platt på kontor och telefon, det är kanske ingen överraskning. Men att det är internet, webbaserad kontakt också är helt platt och går lite ner. Det var det som överraskade i alla fall oss. Och sommaren 2013 så stack mobil access rakt upp i nättaket. Och nu fick jag precis siffrorna innan jag flög ner hit. Det var 16,7 inloggningar i juni månad. Och det är klart, det är ingen vidare kvalitet på den kontakten. Det är varje gång de plockar upp sin mobil, startar SCB-appen, kollar sitt saldo. Men för oss så är det ändå en kundkontakt och det är ett rådgivningstillfälle. Så det är klart att det är det här som var överraskningen, hur våra kunder vill relatera till oss. Och när man jobbar på bank som jag gör, och det ser ut så här, och ni kan läsa som sagt alla rubriker på seminarierna om bankernas framtid, så får man ibland känslan att banker kommer dö ut. Det är ingen kul att vansa på bank längre. Folk hånar mig på middagsbjudningar. Haha, jag jobbar på bank, vad ska du göra om 5 år när du är arbetslös? Och då får man oftast liksom att det är någon sorts, vi kommer vara det här lik, eller kritstrecket runt ett lik på en brottsplats. Så Sebastian Siemkowski och en annan kommer stå och blåsa röken av pipan på pistolen. Och då oftast så är det någonting sånt här man ritar upp. Det här gjordes först av CV Insights på HSBC:s hemsida. Nu har en kollega till mig plurat mycket. Det här är då vår webbsida för svensk privat- och småföretagsaffär. Och för var och en av våra tjänster och produkter så finns det ju en fintech startup som gör samma sak, eller säger sig göra samma sak, förutom att de gör det snabbare, billigare, med bättre kundupplevelse och dessutom har de en sexigare och mer färgad logotyp än vi har. Så först när jag ser den här bilden tänker jag, shit, det är sant, alltså, hur ska vi konkurrera med allt det här? Vi kommer bara bli det här kritstrecksranden på brottsplatsen. Men min andra tanke, och den som jag hoppas kunna lämna er med, det är, det är fan vad jobbigt att vara kund hos 10, 15, 20 fintechs för att sköta sin affär. Är det inte ganska skönt att ha en universalbank som faktiskt har alla de här produkterna och tjänsterna? För om jag sparar till min pension på Wealthfront och jag spenderar mina pengar genom Apple Pay eller Klarna och jag kanske har lånat från Funded by Me, har de ju ingen aning om hur andra sidan på min balansräkning eller min resultaträkning ser ut. Men det vet ju banken. Banken ser ju helheten och kan rådge därefter. Så när jag får den här utmaningen och säger, vad ska du göra om 5 år när du är arbetslös? Då brukar jag ta en pappersservett och så brukar jag rita den här cirkeln. Och säger, vad är bank egentligen? Jo, det är högt reglerat, högt kapitaliserad, lågmarginaltjänster. Vanlig inlåning, utlåning, bolån eller förlagslån och någon sorts betalningsförmedling. Omgärdat av vad då? Jo, kringtjänster som typiskt sett är lågt reglerade, lågt kapitaliserade
med höga marginaler. Som du och en fintech-starter från Stockholm, Tallinn, Tel Aviv eller Palo Alto, kommer du in här och härja? Eller kommer du gå på fintjänsterna? Det har startats ungefär 17 000 fintechs och jag tror att svaret talar för sig självt. Det är klart att man går på kringtjänsterna. För du slipper reglera som en bank och du har höga marginaler. Det finns ett gäng här i mitten som tänker sätta sig just mellan banken och kunderna. Det kallas neobanker. Och det gillar inte vi. Speciellt som relationsbank som SCB så kan vi vilja ha kundrelationen. Vi vill inte att någon annan sätter sig som ett lag i det mellan och plockar det bästa. Både från fintechs och från traditionella banker. Och paketerar ihop det. Mint i USA, Simple, Atom, Tink här i Sverige. På privatsidan. Vad hänt med dem då? Mint köpte en bank. Simple köpte en bank. Atom köpte en bank. Tink numera investerat i av en bank, SCB. På den här sidan, företagssidan, är lite annorlunda. Hur många har använt Visma här? Hur vet vad det är? Ett redovisningssystem. Och kolla. Jag satt som kassör på dagis i Danderyd för att få en bra dagisplats till min dotter. Och det var ganska kämpigt att göra alla transaktioner och betala ut löner med det här. För att jag var tvungen att växla mellan Visma för bokningen och SCB för betalningen. Sen 2 år tillbaks så kan man nu exekuera betalningen i Visma. Och det var med SCB. SCB var först med det. Och när jag såg pressreleasen så visste jag att det ska skratta eller gråta för att det var coolt att vi var först, men samtidigt har SCB precis tappat en kundkontakt. Precis tappat ett rådgivningstillfälle. Men vi måste finnas i de kanalerna. SAP är samma sak för stora företag, ett ERP-system. Där kan du inte bara betala, du kan växla, du kan arrangera din börs. Så att vi måste se till att vår kundupplevelse är minst lika bra i våra kanaler. Och så ska vi lära oss från de här fintechs, för de har väldigt mycket att lära oss. Man ska också syna vilka som har någonting bakom den här färgerna loggan och vilka som inte har det. Och då kan vi investera som vi gjorde i Tink, eller vi kan partnera som vi gör med några andra, eller vi kan ignorera dem. Och det är det jag ska prata om idag i vår approach och kanske foka lite mer på innovation och vad vi gör med Epicenter. Men först vill jag reda ut det här begreppet digitalisering efter jag pratar om vår vision. Vi började då med att ändra visionen. Vi hade en ganska tradig vision förut och det här kan vi inte se ut så mycket, att leverera tjänster i världsklass till våra kunder. Men det satt hårt inne, det tog mycket arbete för att få fram det här. Just för att det står vad då? Service i världsklass. Inte financial services eller banktjänster i världsklass. Och inte banktjänster i Norden, Baltikum och Tyskland och södra England, utan det står service i världsklass. Och där är vi ju inte idag, det kan jag ju lugnt säga. Det är en högt ställd ambition. Att när man talar om topp 10 servicebolagen i världen, Southwest Airlines, Google eller vad det kan vara, så ska SCB vara med i den mixen. Och digitalisering är bara ett verktyg på vägen dit. Det är lätt om man som jag är intresserad av sådana här grejer att fastna i digitaliseringen och tro att digitaliseringen i sig är strategin eller visionen. Och det är det ju inte alls, utan det är bara ett verktyg på vägen. Sen betyder det olika saker för olika människor. När vi började med det här projektet 2 år sedan så märkte vi att vi hade konstiga konversationer med våra kollegor på IT. För att jag och de flesta andra kanske i publiken, när man hör digitalisering så tänker man någon sorts interface till kunden, någon sorts kanal där man kan nå sina kunder och göra och sälja sina produkter och tjänster. Men det kan vi kalla connectivity om vi ska vara lite precisa. Medan kollegorna på IT, när de hörde digitalisering, då tänkte de automatisering av end-to-end processer. Men det innefattar också det här överanvända begreppet big data, alltså all data du har på dina kunder. Och slutligen så är det också innovation. Och inte för att innovation måste vara digitalt, utan för att det digitala möjliggör en mycket snabbare innovationscykel. Nu är det ingen händelse att det här är ett flödesdiagram, för att få det här att snurra så har du data på kunderna som är omvandlade insikter. Leverera dem genom automatiserade processer i en väldesignad och bra kundupplevelse i kanalen. Och så gör om det här så snabbt du kan så att du hela tiden ligger i framkant. Det är hur vi ska leverera service i världsklass. Och jag kan stå här i flera timmar och prata om alla de här 4 delarna, men idag ska jag prata lite grann om innovation. Vi var i San Francisco, Palo Alto i hösten 2014. Det kan låta som en kul nöjesresa att åka på, men vi kom hem med väldigt mycket intryck.
Och ett intryck var att vi måste starta ett labb nu. Innan vi är klara med vår vision och vår nya strategi. Vi måste starta ett labb nu för att ta tillvara på våra anställdas innovationskraft och alla deras idéer. Några av våra unga, duktiga människor kände att de inte riktigt hade ett utrymme att testa sina idéer. Att de behövde säga upp sig och starta eget om de ville göra det. Eller att de fick investering och prioritering i IT-världen långt, långt för sent. Och då tänkte vi, ska vi ha det här i källaren i Rissne? Ska vi ha det i någon sorts oanvänd möteslokal på Kungsträdgårdsgatan? Nej, vi ska inte vara inom banken. Vi måste gå ut i världen och sätta oss på ett ställe som inspirerar oss, inspirerar våra medarbetare. Där vi sitter tillsammans med andra storföretagslabb. Där vi sitter tillsammans med startups. Och där vi har en stor grad av öppenhet. Innovation handlar ju mycket om det, om samtal. Om att ta intryck från andra. Att steal with pride. Och därför var det toppen. Vi hade en relation med Ola Alvarsson sen tidigare. Att vi kunde komma till Epicenter. Vi var en launch partner. Första banken, enda banken som sitter på Epicenter i Stockholm. Och en fråga jag fick tidigt av ledningen i banken var, hur många skulle du ha i ditt labb? Hur många skulle du anställa i labbet? Och då kände jag att det här är en sån här kuggfråga. Så jag sa, vi ska ha en person i labbet. Vi ska ha en lab director. Det ska inte vara ett gäng innovativa människor som sitter på labbet och sitter alla tråkiga människor på Sergels torg och Kungsträdgårdsgatan, utan labbet ska populeras med våra egna anställda. Så vad vi gör nu, vi har igen då stulit med stolthet från Spotify. Vi kör Hackdays, 4 stycken om året som är öppna för alla anställda. Du kan ha en idé eller du kan bara vilja jobba med innovation. Vi gör speed dating där vi matchar ihop folk med idéer. Och folk som bara vill jobba med andras idéer. De får olika workshops under dagen. Där de får träna sig, de får testa sina idéer. De får kolla var svagheterna ligger. Hur de ska pitcha in det här. Och sen på slutet av dagen så är det en sån här draknästet jury. Så alla får pitcha och de bästa idéerna kommer in i labbet. Och de får 12 veckor på Epicenter. Och varför gjorde vi det då? Ja, först och främst var det just det här. Ska vi leverera service i världsklass så måste vi faktiskt ta tillvara på alla våra anställdas innovationskraft vad gäller att förbättra kundupplevelsen. Sen var det att driva kulturen, jag kommer att prata mer om det. Och sen var det också att vi har en enorm och så kallad IT-backlog på vår utvecklingssida. Och att kunna ha en idé som låter cool och ställa det mot något regleringskrav från FI eller Riksbanken. Det är klart att det hamnar på plats nummer 73 i prioriteringslistan. Men kan du köra 12 veckor i labbet och bygga en prototyp och testa med kunder då? Kanske du får prioritering 12 eller 16, inte 1 som jag inte säga. Men du kan i alla fall komma mycket högre upp i den listan. Sen finns det en massa andra roliga grejer som att vi blir en bättre arbetsgivare och folk tycker roligt att jobba banken och att vi hjälper vårt varumärke. Men det var de här tre skälen egentligen. Låt mig bara spendera en minut på det här med kundupplevelse. Det är också sådana här överanvänt och kanske uttjatat uttryck. Och vad menar vi med det? Jo, jag menar att det finns två sidor på kundupplevelse. Det som är framme på scen, som kunden ser, och det som är bakom kulisserna där banken opererar. Och vi kanske har varit, ska jag nog säga med viss självinsikt, mycket bättre på det som är bakom ridån. SCB är 160 år gammalt. Över 160 år har vi utvecklat de processer som vi gillar. Och vi har våra formulär, och vi har våra kreditkommittéer, och vi har våra olika chefer som ska tycka till. Och så har vi fått det precis som vi vill ha det. Och en sån här process kan vi kalla att betala ut ett bolån. Men vi har varit lite sämre på det som är framme på scen, va? Vi pratar kundresa istället för process. Nu ska jag köra utan bild. Jag kan köra utan. Framme på scen så är det ju klart att det är vad kunden ser istället. Och det är inte alls att betala ut ett bolån, utan kunden känner min lägenhet är för liten. Jag ska få tillräckning i familjen. Jag måste leta efter ett hus. Jag hittar drömboendet, det är jättekul. Sen måste jag komma med banken, det är tråkigt. Sen så är det en massa pappersarbete, men jag får mitt löfte. Sen ändras räntan, det är svårt. Och sen till slut så får man bolånet utbetalt. Och då är man glad igen och flyttar in. Och en kund kallar inte det för att betala ut ett bolån. Utan en kund kallar det för att köpa mitt första hem. Och den lilla skillnaden kan låta banal när man står så här på scen i Almedalen, men att det tankesättet, att ändra tankesättet från att betala ut ett bolån till att hjälpa kunden köpa sitt första hem,
Det är där hela magin ligger. Och det är det tankesättet som vi börjar med i labbet. Och nu när vi har bild igen, så är bygg i labbet egentligen på tre stycken hörn. Du har drivna och innovativa människor. Det är därför vi inte har en idébrevlåda. Jag hatar idébrevlådor. Har inte det. Det är därför vi har hackat dig, så att det är väldigt svårt att skilja en god idé från en bra entreprenör. Eller en bra idé med en dålig entreprenör. Eller till och med en dålig idé fast en riktigt bra entreprenör. Det är nästan bättre att ha det än tvärtom. Så därför så är det hur bra de här människorna är på hackday som avgör om de kommer in i labbet. Då har vi rätt personer i labbet. Som testar vi affärsmodellen. Hur håller det här ibland? Det finns ingen affärsmodell. Det kan bara vara att det ger ett kundnytta och vi får se på sikt vad det ger. Och så måste vi ha en teknologiplattform som möjliggör snabb utveckling. Det vill säga API-drivet med lager mellan stordatorn och fronterna. Och har man de här tre grejerna, ja då börjar något magiskt hända. Men nu är vi faktiskt SEB trots allt bank, så vi tror inte på magi. Vi tror på process. Och vi har den här processen. Första två veckorna handlar mycket om en crash course i service design, kundtänkande. Och sen så spenderar vi mycket tid på just problemformulering, för att det är väldigt många som hoppar direkt till lösningen. Och det är farligt att göra det. Utan förstå problemet, förstå kundens problem. Sen kan man gå på lösning och börja bygga prototyper. Och då testa hela tiden med kunder och hör vad kunderna tycker. Och sen så börjar man träna sig för pitcha, för efter 6 veckor så kör vi en jury till. Vad har ni åstadkommit? Varför vill ni ha 6 veckor till i labbet? Och de som går vidare då får just kanske spendera nästa 6 veckor på att realisera projektet och komma tillbaka in i backen. Och en princip som vi håller väldigt fast på, det är just det här get out of the building, ta dig ut ur huset. Det finns en orsak vi sitter på Epicenter som sagt och inte Sergels torg eller Kungsträdgården. Och det är att gå ut och träffa kunder. Du kan inte sitta på din kammare och gissa vad kunden ska ha eller läsa det till dig, utan ut och prata med dem. Det här sitter hårt inne för många av våra kollegor. Det är klart att det känns lite pirrigt även om man sitter bredvid, som vi gör, gallerian. Och går ner och haffar en tonåring och frågar vad de tycker om vår ungdomsapp. Och första 2, 3, 4, 5 intervjuerna går och sådär. Och sen går nästa 4, 5 ganska bra. Och sen efter intervju nummer 10 börjar man tycka det är riktigt kul och få riktigt bra feedback. Så get out of the building. Håller vi fast på. En annan grej som händer i labbet är det här. Att alla de här silos och organisationsgränserna börjar suddas ut. Vem är affär och vem är IT? Det är nästan en löjlig fråga. För det handlar om människorna i teamet, i det virtuella teamet. Och då börjar man få den här känslan. Och det är väl egentligen det som jag ska landa i. Att visst är det kul när vi får ut sådana här som vi såg VR-glasögon som man kan gå på lägenhetsvisningar. Visst är det kul när vi får ut, som vi gör nu, en onboarding-app för nya kunder ur labbet. Men för mig så är det egentliga uppdraget det att ändra SEBs kultur genom en sorts trojansk häst. Jag kallar labbet för min trojanska häst. Och jag matar det fullt med service design, med prototyping, med fail fast, med alla de principer som dels Epicenter lär ut, som vi har redan jobbat med på IT-sidan vad gäller agil utveckling, Scrum Teams. Och det här med att ta dig ut i huset, lyssna på kunden, börja med kundinventionen, tänk inte på processen, tänk på kundresan. Och så skickar vi tillbaka några av våra bästa unga medarbetare in i banken med 12 veckor av inspiration, verktyg och kontaktnät från Epicenter. Och då vill de inte jobba i sådana här vattenfallsprojekt på 36 månader och styrgrupper och decision points 1, 2, 3. Utan då vill de jobba cross banken med alla kompetenser. De vill jobba iterativt, de vill prata med kunder, de vill prototypa. Och det är precis det vi behöver, för ska vi klara den här digitaliseringsresan och den här utmaningen och leverera service i världsklass, då är just de där principerna och det arbetssättet som vi måste anamma. Tack så mycket. Tack, Rasmus. Tack. Väldigt intressant. Du, ni är ungefär 16 000 medarbetare på SEB. Yes. Hur tänker ni, alltså ni har ju innovationslabbet på Epicenter, men hur får man det här att leva i hela företaget? Ja, det är utmaningen. En del är ju den här trojanska hästen. Det andra är att verkligen involvera alla medarbetare så mycket som möjligt. Som bara prata. Berätta samma sak och ha samma budskap från toppen, från Annika Falkengren hela vägen ner.
Vi brukar ha sådana här chefskonferenser med 500 chefer. Och när vi skulle lansera det här då sa vi, det ska vi inte göra. Utan vi bokade största lokalen vi hittade, vilket var Stockholm Waterfront. 3000 platser öppnade för alla medarbetare, de som registrerar sig först får komma. Och så var det inte vd och verkställande ledning som stod på scen, utan vi valde ut medarbetare. Så vi kommer att berätta hur de jobbade och bra exempel från verkligheten. Så att involvera medarbetare hela organisationen hela tiden. Och led genom exempel, alltså gör, prata inte bara, utan gör också, visa att man verkligen tror på det här. Och...